ska bryta mig in på kavlet. Nu ska vi in i 31 minusgrader. Kameran kommer gå sönder, vi kommer gå sönder, men vi kör. Åh, helvete vad kallt. Hej och varmt välkomna ska ni vara till andra säsongen av Halloj kylskåpet, där jag, Edvin Törnblom, tar på mig den angenäma uppgiften och undersöker mina kopiöst inflytelserika vänners innersta rum, kylskåpet. De är poddare, influencers och programledare, och tillsammans har de med andra ord koll på det mesta förutom mat och hur den egentligen blir till. Det ska jag tillsammans med livsmedelsföretagen råda bot på. Halloj kylskåpet! Jag har tagit med hem till komikern och imitatören Tom Ljungqvist och tänkte kika in i hans kyl och se vad han har där. Knacka på. Hallå? Gud, vilken speciell klock. Ja. Ja, det är en fågel här som så här... Hej! Ja, hej, tack, välkommen. Tack snälla för att jag fick komma hit. Ja, vad kul att du är här. Är det bra? Du kommer i strumplästen. Nej, men de syns inte på bild. Nej, så det här var konstigt. Vi tar igen. Ja. Får jag komma in? Ja, ja. Häng med. Nu ska vi kolla din kyl. Stämmer. Hur känns det? Är det privat eller? Nej, jag har tagit ut alla privata grejer. Ja, ja. Kan du inte göra din tysk? Yes, yes, of course. I've got a refrigerator. And under the refrigerator I got a really cold room. I don't know what it's called, but I put all the dead parts. Nu ska vi öppna kylen. Ja, just det. Yeah. Det är fräscht. Ja, det är. Men det kunde jag ändå vänta med. Ni är ju ett influencerpar som bor här. Ja. Eller ett humorpar, ett kul. Eller vad vill du branda som? Ja, men ett par. Ett par? Ja. Ett vanligt par bara. Ett par som vill vara hårt. Ja. Ding! Ja. Det är rödbetssallad, det är risifrutt. Det är bob. Det är, åh gud! Nyponsoppa! Ja. Jag älskar det här. Tycker inte du det här är gott? Här ser jag någonting som finns i varenda svenskt kylskåp. Jajamän. Såg du flugan också? Ja. Det är Johnny. Är det det? Ja. Jens. Jag blir inte av med varken Jens eller Johnny. Vad hemskt. De kämpar på. Vad är din relation till räkost? Gott. Uppväxt på det. Allt i tub har funnits hemma hos oss. Mm. Jag vet inte. Det känns som att det här överlever Tjernobyl. Zombieapokalypsen kommer leta efter dem här. Ja. Men hur har du ätit den här då? Är det liksom på macka? På macka, alltså jag är ju uppväxt med ett väldigt mackigt samröre. Ja, ja. Bara plain mac, på med räk, kanske lite ost på. Alltså räkost och ost. Mm. Och sen rakt in. I munnen. Men vad är det som är i de här? Är det äkta ost och äkta räkor i det här? Eller är det något de hittar på ett labb? Alltså räksmaken skulle kunna vara bara en arom. Ja. Och räkbitar från typ så... Ja, från lök eller något. Ja, ja. Det vet man inte. Och sen liten ost kanske, ostskiva. Där vill man ju ta reda på. Kan inte du åka till den fabriken och ta reda på det åt mig? Ska jag bryta mig in på Kavli? Ja, får jag följa med? Nej. Nej. Ja, men då stannar jag här. Jag tar mig till Kavli. Ja. Bryter mig in. Yes. Men jag är inte med. Nej, du får vänta här. Så kommer jag tillbaka. Du kanske ringer mig. Och säger hur det går till. Om det är räka och ost. Ska vi göra så? Får jag ta med den här eller vill du ha kvar den? Den här vill jag ha kvar. Ja. Hej då. Hej då. Tack för att du kom. Jag försöker sno med sig mina grejer. Det är otrevligt. Det var först efter att räkorna uppkom i världshaven för 190 miljoner år sedan som Olav Kavli, grundaren av Kavli, kunde utveckla världens första mjukost med räkor som en vidareutveckling av världens första mjukost utan räkor som han uppfann 1924. Sedan dess har Kavli gjort allt från jalapeno till chorizoost men också knutit till sig andra varumärken som till exempel Johnny Senap och Eriks såser. Man har även värvat ett flertal mjukostexperter. Är det riktiga räkor och riktig ost i räkost eller är det någonting annat?
Och i så fall vill vi ens veta vad det är. Det har blivit dags för oss att ta oss till fabriken. Jag har farit i ilfart från Tom Ljungqvists hem till hjärtat av hans favoritosts tillverkningsställe, nämligen Kavlis fabrik. Kavlis fabrik. Kavlis fabrik. Här står vi med Adel. Just nu vi är ostlagar på den här sidan. Vi ligger goda ost. Edamer på den här sidan. Älskar edamer. Ja. Är det här alltså osten som blir mjuk sen? Ja. Mm-hmm. Det går till bandet. Mm-hmm. Till city-gryten. Ja. Till liksom den stora liksom kastrullen. Typ. Ja. Ja. Så det här, mina vänner, är ju alltså the cheese in the tube. Det är otroligt, tycker jag. Ja. Jag trodde att det var någon liksom sås. Nu ska vi ju inte till ishotellet i Jukkasjärvi, utan nu ska vi in i... I får frysen minus 11. Ja. I frysen minus 31. Let's go. Fuck, vad kallt. Nej, vänta, det är för frysen bara. Men det här är bara 11 minus här inne. Det är ju så kallt. Här är reporna. Här är de. Men det är actual räkor. De här har någon fiskat. Ja. Otroligt. Nu ska vi in i 31 minusgrader. Kameran kommer gå sönder, vi kommer gå sönder, men vi kör. Ah! Fin. Åh, jävlar. Varsågod. Ah! Åh, helvete, vad kallt. Helvete. Shit. Och här är räkor. Det är räkor överallt. Det är råvaror, det är äkta råvaror, det är äkta räkor till äkta räkos. Det är helt fantastiskt. Love it, love it, love it. Har du något du vill säga snabbt? Här står jag med mina Kavli boys. Vi ska lämna över från dig, Adel. Roligt, du är smakexpert. Alltså, ja, på ett sätt och vis. Aha. Just idag vi har en ost, ädelost, äppelkanel. Så ska vi blanda med de här ingredienserna, det vill säga äppelbitar och sen persiljan. Aha. Så här har vi det, ungefär vägt, typ exakt hur många gram eller kilo som vi behöver. Ja. Så dosera där och så har... Så står det där, dosera kryddor med det. Man trycker på de här knapparna så åker det vagnen, åker upp och tippas in i grytan. Så, när det är klart, när allting är bra och jag tycker att det är bra när jag är nöjd, liksom, då trycker jag på en knapp och då pump. Börja det här massa från grytan härifrån, kokgrytan, över till buffetten. Jag kan visa er. Vi drar dit. Så här är det här i nu? Det är det här liksom ligger en färdigkokt massa. Man kan kika där, det är ingen fara. Det är ingen, doftar otroligt. Det här är en färdigkokt produkt. Efter att ha sett produktionslinjen så blev jag så sugen på att blanda en egen Kavli mjukost. Så jag bröt faktiskt mig in i Kavlis testkök. Du har försökt hindra mig från att ta mig in här. Men det gick inte till slut. Nej. Så du ska hjälpa mig här. Ja, jag ändrade mig. Jag är Alice Hellsten. Jag jobbar som produktutvecklare här på Kavli för mjukosten. Helt otroligt. Och jag vill göra en egen smak. Mm. Ska vi få lite inspiration först från era klassiker? Men är det här din favorit? Ja, så att den tycker jag vi kan börja med. Vi börjar med den. Ja. Åh, tack. Wow. Mm. Love it. Det är som att knäcka en champagneflaska på nyår. Ja. Ska vi se, ädelost, äpple och kanel. Gud vad god. Mm. Syrlig typ. Mm. Eller hur? Men ändå fräsch. Oj, vilken fin gul färg. Skål. Jättegod. Mm. Len. Man behöver ju typ inget annat på glöggmilet. Okej, nu har vi fått lite inspo. Ta en bra bas. Mm. Det här blir en bra bas. Är det en bra bas? Ja. Som foundation. Ja, men visst. Och det här är liksom bara ren mjukost typ. Ja, så är det ju. Här finns lite olika kryddor som du kanske kan vara intresserad av. Jalapeno, apple, curry, paprika, chipotle. Men finns det inget roligare än bara, finns det liksom inget mer fartfyllt? Men gud, här är en liten gömma. Ja då, det går nog. Vi tar polka. Det känns klassiskt. Mm. Men då undrar jag så här, för att jag skulle gärna vilja ha lite bitar i. Ja, det blir ju svårt om du har i hela. Så att mortla till en, utgå till den storleken då. Ah, lite apple. Mm. Okej. Okay. Ah, ja, vem, har du, kan inte du hålla för? Jo, men kör. Oj. Nej, men där. Ja. Är det här rätta motortekniken? Och lite hårdare. Svåraste jag gjort. Nej, jag tycker... Jag trodde mortel var liksom
väldigt enkelt. Jag tar lite här nu då. Ja, kör på. Men har du hunnit koka ihop det här? Den kan vara varm, men... Mer. Mer? Nästa mer. Ja, yes. Vi ska nog inte låta dem smälta, tror jag. För då kommer det inte vara något bitar kvar. I've been thinking about you. Amori, koka hunden och donna. Litt hängdang, man har gått i support. Amori, danser tävlar någon annan. Må får man till det. Ja, men lite spice skulle jag säga, men inte chipotle, men kanske lite jalapeno. Ja, visst. Ja. Jag tycker inte du ska fega. Nej, alltså en liten bara... Absolut. Typ så, eller? Ja, det... Ja. Halloj. Ja. Vad smakar här? Son, du måste smaka. Då, det här alltså, man dör. Ja, men det här är faktiskt en grej. Är du nöjd så är det... Ja, det är bra. Jävlar åker ner i aha. Här har vi ju tuberna. Ja. Och jag har en överraskning till oss. Va? Mm. Alltså? Jag har gjort. Nej. Nej, men ser du det här? Men gud. Cheese. Men. Obsessed. By Edvin. Ja. Otroligt, ser ni? It's a real... Tub! Jag är så nervös. Ser du hur skakig jag är? Ja, dra lite ut med här. Så. Ja! Så. Nej men kolla, jag börjar gråta. Wow. Titta vad jag har skapat. Gud vad lyxigt. Är det bara jag som har tårar i ögonen? Men vad fint! Kolla! Snyggt! Hur... Alltså vanlig mjukost, alltså. Den här är lite special. Ja, hur det håller den i liksom 1,5 år? Det är ju dels förpackningen. Den fylls när den är varm. Och sen så är det kompositionen. Det är salter som konserverar. Och hela massan pasteuriseras ju. Just väldigt det. Varmt. Så att... Då hettas det upp så att det ja. Bakterier dör. Gud vad kul! Ska vi smaka den här nu då? Eller ja. Vad gör vi? Ja, men vi smakar den på pepparkaka tycker jag. Ja. Det är jag lite spänd på. Så där. Vad fint hjärta! Oj, vad fint! Oj, men... Hur god var inte den här? Den här var faktiskt god. Nya storkäljaren. Ja. Svårt att kommunicera. Ja. Men god. Men den är god. Obsessed soft cheese by Edvin. Det är dags för matmeter. Hej! Edvin Tavlom heter jag och här sitter jag i en parkerad bil för att leverera veckans matmyt till er. Den här veckan ska vi gå igenom myten om det är okej eller inte att äta mat som har passerat bäst före datumet. Vad tror ni? Är det okej att äta mat som har passerat bäst före datumet? Ja, det är klart det är okej att äta mat som har passerat bäst före datumet. Det är ju så att bäst före datumet är ju som en rekommendation över att livsmedlet är bäst innan det här datumet. Det kan ju lika gärna vara bra efter bäst före datumet eller fortfarande bäst. Vem vet? Det är upp till dig att undersöka. Dofta, smaka, titta. Smakar det konstigt, luktar det konstigt, ser det konstigt ut? Ja, då är det klart du inte ska äta det. Please. Men om det ser bra ut, doftar gott och smakar gott, det är klart du kan äta det då. Just do it. Be brave. Hej då! Hej Tom! Hej! Jag är hemma hos dig. Du är hemma här igen? Ja! Gud vad fort ja. Det gick. Det gick så fort. Ja. Jag har svaret på den frågan vi hade innan. Berätta för mig. Mm. Och kollarna. Kollarna. Tittarna. Vet du de där? Ja. I Kavlis räkost, i Kavlis allas mjukostar så är det faktiskt riktig ost som de har i. Riktiga ingredienser, riktiga räkor, riktig ädelost. Everything is for real. Och jag har med mig min egna mjukost här. Är det sant? Jag ska få mig. Nej men gud. Gud vad gott. Eller? Jättegott. Den är god. Den är jättegod. Ja. Varsågod. Då testar jag den här. Ska jag säga tack? Tack. Varsågod. Sånt tack. Ja, men jag vill säga tack efter. Ja. Nej, när vi har sett av kameran ja, eller exakt. Lite mer privat. Kan jag vara en fruktansvärd på ja. Men vad härligt. Ja, tack snälla Tom för att jag fick komma hem till dig och kika i ditt kylskåp och presentera min egna smak på mjukost. Och tack för din mjukost. Tack. Tack och lov säger jag bara. Riktig ost, riktiga räkor, riktig polkagris och riktig jalapeno. Äkta! Nu kvarstår bara en fråga.
Vilka smakkombinationer hade ni helst vilja se? Kan inte ni vara gulliga och kommentera era förslag här under? Alltså jag ber er. Och glöm för guds skull inte att gilla och subscriba så ni slipper söka med ljus och lycka efter nästa avsnitt. För det vill ni inte missa. Just do it! Och ni är kvar? Ni stannar kvar eller? Ja.